skolan måste jag säga, den är väldigt bra. Den har god kvalitet på allt det de gör och de vill verkligen elevernas bästa. Och skogsbruket är så villiga att ställa upp för oss också, för det är vi som är framtiden i det här. Det är vi som kommer sätta prägel för skogsbruket framöver. Utbildningen är väldigt bred och vi får med oss lite av varje, vilket behövs i en stor bransch och för ett hållbart brukande av våra naturresurser. Vi pratar och får en förståelse för allt från markanvändning och äganderätt till växtfamiljer och biologisk mångfald. Och det tycker jag är jättebra. Vi får möjlighet att komma och hälsa på hos entreprenörer. Vi får möjlighet att komma ut och hälsa på sågverk och titta på hur detta funkar. Pappersindustrin, vi har varit på värmeverk. Vi får väldigt praktisk utbildning här. En praktisk och teoretisk blandad utbildning ger mig en väldig fördel när jag ska lära mig. Där jag kan sammankoppla allting som rör skogen. Jag känner en trygghet också i skolan här. Det är inte en jättestor skola, så allting blir personligt. Man får en personlig kontakt med lärarna. Man blir kompis med alla. Man känner som en helt stor familj. Det är en obeskrivlig känsla om man inte har gått på en mindre skola tidigare. Det är en trygghet för mig, måste jag säga. Jag tror att framtiden ser ljus ut inom skogen. Där får möjlighet till ett socialt och trevligt jobb. Som virkesköpare, skogsrådgivare, transportledare på ett skogligt företag. Där jag kan spela en nyckelroll inom det svenska skogsbruket.